31-39, lös följande ekvationer och kontrollera dina svar. Okej, har vi A där. X är därmed 12 är lika med 71. Så tar vi båda led med 12. Det här är 0. Så x är lika med 9 där. Det här är 6, 59. Så 59 plus 12 är 71. En annan penna, B. Har vi Y, så tar vi med 16 är lika med 18. Det är subtraktion, så kan vi addera båda led med 16. Det här är 0, så har vi Y är lika med 34. Ska titta på C. Det är 31 är lika med T, så tar vi med 17. Om det är svårt för er att se, så byter ni platsen. T, så tar jag här med 17 är lika med 31. Det går bra att göra så. Adderar vi med 17. Därför det är subtraktion. Så den här är 0. Så har vi T är lika med 48. Titta på D. 92 är lika med R plus 15. Byter vi platsen, R plus 15 är lika med 92. Det är addition, så subtraherar vi 15 vid båda led. Så har vi R är lika med 7. Då är det 77.